Och då ska vi ha de där lilla 0-25-erna ligger hos juryn. Vi ska se om han ligger 3 på 510-67. Och utan 4 på 510-68. Och då think he'll move that rubber tree plant. Anyone knows an ant can't move a rubber tree plant, but he's got high hopes. Hey, doctor. Red cap.